Jag tror att det är otroligt viktigt för barn och ungdomar, både det här att kombinera både rörelse men sen läsningen också. Alltså att man får en så bra grund att stå på, både kopplat till att må bra, trivas och kunna utvecklas senare i livet. Ska man hänga med i samhällsutvecklingen också, kunna göra val där och hänga på, så är det otroligt viktigt att kunna kombinera just det här att både röra sig mycket och sen läsa. Böcker att läsa i den här åldern. Jag gillar ju Lasse Majas detektivbyrå. Den funkar för de flesta i en viss ålder. Sen gäller det att hitta de här. Jag tycker lite yngre också har de varit jättebra, när handbok för superhjältar. Jag läser relativt mycket. Sen går det lite i vågor. Det får jag erkänna. Men jag gillar att ha böcker hemma och både. Alltså att jag blandar mellan skönlitteratur ibland. Sen kan det vara mycket också böcker så här, kopplat till jobb eller fotboll. Eller alltså saker där man vill utveckla sig själv och läsa mer om. Eller forskning kopplat till någon. Men sen också bara för ren njutningsskull.